Det har nu gått 3 månader sedan den kraftiga jordbävningen i Peru. Många nödställda väntar ännu på hjälp. Lokala myndigheter riktar hård kritik mot regeringens långsamma agerande. Återuppbyggnadsarbetet är ineffektivt och det råder brist på mat, vatten och medicin. Befolkningen ber nu om hjälp från omvärlden. Según nuestro gobierno, Alan García ha dicho que nos va a dar $6,000 a todos los damnificados. Och yo pienso que todos los damnificados somos de la provincia de Pisco. Befolkningen i Pisco kör otåligt för att beviljas det dokument som ska ge den tillåtelse att riva sina totalförstörda hus. På grund av regeringens långsamma agerande utförs nu rivningsarbetet av hjälporganisationer och volontärer. Totalt förstördes nästan 80 000 bostäder i södra Peru. Människorna bor fortsättningsvis i provisoriska tält. Mostly we do demolition of houses that are now uninhabitable, and we remove the rubble into the streets so that the we're able to build temporary structures for the people. Efter jordbävningen riktades uppmärksamheten mot Pisco. De isolerade bergsbyarna längre österut glömdes bort. Framtiden ser nu osäker ut för befolkningen i Perus fattigaste provins Huancavelica. Den kommande regnperioden sätter stopp för konstruktionsarbetet. Den statliga budgeten kommer att täcka endast 10% av kostnaderna för återuppbyggnaden av de raserade städerna. Regeringen har meddelat att det kommer att dröja minst 1 år innan de nödställda får tak över huvudet igen.